Mam säger lille skurk, hoppa ur det skogen. Då kom skalman, trampade svamp, snubbla på en katt. Bamse sa kom hit, kom hit, kissele, kissele, kissemiss. Så ska du få en köttbulle när vi kommer fram. Snart så såg de farmors hus långt upp på kullen. Lille skurt han sprang så fort hela vägen fram. Då sa Bamse, nu springer du för fort, vänta på oss andra. Vi har inga långa ben och Karlman han är trött. Kom in, kom in i stugan din, så ska ni få äta kött på alla lingon på och lära sig stora lär. Vill du inte ha någon hål, stora starka Bamse? Nej tack, inte nu, för jag är så mätt. Då sa lille husmusen, ordningen är stulen. Bamse sprang så snabbt, fånga Janssons katt. Icing bajsi lilla katt, du får ont i magen. Inte hitta på något bus, spring till farmors hus. Så var sagan slut.